Jajamensan, hjärtligt välkomna till dagens avsnitt av GTA 5 här på min YouTube-kanal. Och idag ska vi spela 5M här på min YouTube-kanal. Du som är ny och sitter och kollar på kanalen, du kan klicka på premium-knappen. Och sen så följer du mig på min kanal och glöm inte att klicka på ringklockan. För då kan du se vad som dyker upp här på kanalen. Och se vad som händer här. Kan vi nå över 200 följare här på kanalen, då blir jag jätteglad att vi kan nå det målet. Så jag hoppas att vi kan nå det målet. Men nu tänkte jag att vi skulle hoppa in i 5M och spela lite granna. Och se om hur det går idag. Eller detta avsnitt. Då kommer 1494 rulla ut som civilenhet Odyssey. Som har sirener på.
ingen har sirener på. Jag hör inget. Jag är bara för dig, Noel. Han måste relogga. Noel, du måste relogga ända sättet för bort dem. Tjena allihopa. Sådär, vi kör scenario, gör vi. Så kommunistmöte. Kom igen! RLC är... Vänta lite. Kommer det ske i RLC eller? Nej. Tjena, det är nog allt väl med dig. Vänta, nu pratar alla. Vad säger du, Karu? Jag kan inte jobba RLC. Vill du vara RLC? Ja, det blir bättre RP också. Oj, sorry. Försäkta. Jag kan inte hålla på och lyssna på alla. Alltså, jag kan väl se det först. Oh, shit. Sorry. Tjänstefilm. Vad är det för någonting för alla som du har sett? Hallå? Vad händer mig? Ja. Shalalalu. Perfekt! Hallå, hör ni mig? Ja. Klart och tydligt, klart och tydligt. 10 av 10. Ja, 9 av 10 egentligen. Jag skojar. Ja, vi kör utan RLC till att börja med. Jag vill att ni har bra rådig disciplin samt RP-ande. Tänk på det, för det gjorde ni inte förra gången. Samt, vi kan börja med att hoppa radio 11. Vi kommer dra igång lite direkt nu. Radio 11, upp med handen in i radio 11. Upp med handen. Händerna upp när ni är in i radio 11. F9 och sen radio 11. Upp med handen, tryck B för att ta upp handen. Ja, vet du, alla händer uppe. Händerna uppe när ni är in i radio 11. Händerna uppe när ni är med i radio 11. Robert, är du med i radio 11? Nej. Ta ner alla händer. Ta ner alla händer. Ner med händerna. Alla ner med händerna. 120. Ner med händerna. Inte händerna i luften. Ta ner händerna. B. B, ta ner handen. 111, Robin, du kan ta ner handen. Du kan också ta ner handen, Aloy. Ta ner handen, tryck B. Då vill jag att ni går in i panic tune. Alla ska vara med i panic tune, annars kommer det inte bli ett bra scenario. Alla ska in i panic tune, annars blir det inget scenario. In i panic tune, upp med handen, in i panic tune. Tryck B, ta upp med handen. Upp med handen när ni är inne i panic tune. Slash panic tune skriver ni. Upp med händerna, jag vill se händerna uppe. Alla händer upp. B. Så där ser bra ut. Ner med händerna. Ner med handen, Anders. Nu vill att alla skriver tags toggle. Alla ska skriva tags-toggle, annars kommer ni få en klick från scenariot. Alla ska ha tags-toggle, annars förstör scenariot. Alla upp med handen in i tags-toggle. Tag, slash tags, bind, ja, stäng och så, stängs av alla tags, menar jag. Varför? Va? Varför? Det jag säger det. Jag var inte ens med något scenario. Nej. Jag kommer inte in. Alla som ska vara med på scenariot stänger av alla headtags. Tags toggle. Gå in i radio 11, F9 som startar i radion, radio 11. Panic tune också, slash panic tune. Vi kommer snacka lite OC här eftersom att alla ska ha informationen. Så ni förstår. Sen kan ni trycka Z, inaktivera alarm så ni inte får några NPC-larm. Då ni bara ska rulla på alarm som 3-0 säger ut. RLC. Så. Är det förstått? Ja. Yes. Alla kan bli med till garaget. Helt jävla.
Alla kan gå sakta efter mig. Fabbe. Vi ser det lite blandat. Ja. Ställ er på ett led vid sträcket. Ett fint led. Ingen behöver stå först. Ställ er på ett led. Spelar ingen roll vem som hamnar först. Vad sa du? Vi till ut bilar till folk. Eller Nåle gör det. För att du ska köra någonting. Jaha. Eller åka med någon. Kanske det är. Har du gått 30 kliver i chans? Ja, det ska du inte ha. Hur fick jag fram den? Den bara kom bakom min rygg. Jaha. Jag har också en bakom i min rygg. Vilka ska ha dem eller? Jag vet inte. Nej, en SMG ni... också. Grabbar, ignorera MP5. Okej. Låter som att den aldrig finns. Ja. Jag råkar ta upp den från en gängsutlossning. Robin. Vad heter du? Gå fram lite. Vad heter du? Gå fram. Gå fram. Jesus. Jag är ju fram. Nej, han pratar inte med dig. Här, vi kan ta morre också. Yes. Var det det jag patrullerade med innan eller? Nej, jag tror inte det. Jag har inte, jag kom typ in precis eller innan. Både var en SMG på ryggen. Japp. Isak och Gunnar och yeah. Anders. Yep. Ja. Bilen byter om till målade kläder. Ta vanliga kläder. Ja, såna med. Hoppa in lite snabbt. Du får inte IV-brycka. Så hoppa in nu. Ställ dig där uppe. Tänk på rådigt i sitt in här benet. Ställ dig där uppe och vänta på mig. Då tar vi E2 och blir med här. Jajamän. Vad har vi för rank på... Assistent. Ja, han andra sökte jag på nu. Aspirant. Aspirant. Vi kör. Ni får en C på mig här. Jajamän. Tackar. Parkeringen eller? Ja, tänk på rådigdisciplinen här på endet. Jajamän. Ställ dig på parkeringen. Vi behöver inte gå in på CAD-en eller? Det är ingen CAD för resten. Okej. Okay. Du, kan vi åka och tanka eller? Jag gör det när jag har skickat ut det.
Nej men. Ursäkta. Du bakom mig, vad sa du? Jag hör inte. Jag har inte sagt någonting. Jaha, jaha, det är den andra bilden som pratar. Jag sa, jag hör. Nu laggar det jäkligt mycket för mig. Ja. Jag ser bara, jag ser ingen väg. Ja, samma för mig, jag ser ingenting. Höj extended texture budget på inställningar. Vad sa du? Höj extended texture budget på inställningar. Graphics lägger den under. Jaha, nu. Ja, tack så mycket. Varsågod. Var skulle jag gå in igen? Inställningar, graphics, extended texture budget. Scenariot? Det brukar ju vara 2 timmar eller mer, beroende på hur många det går. Aha, okej. Okay. Man får ju stämpla när man nej, vill. Nej, jag måste starta om min hjärta. Okej. Okay. Jag måste starta om min hjärta, så. Ja. Kör på. Och ropa ut rummet, ska jag göra det? Som står på mobilen eller? Vadå? Då rullar 31938 ut i tjänst och det sitter där. Bilraklet använder ni utav. Ja, ah, okej, okay, bilraklet. Yes, samma sak för er. Bilraklet använder ni utav. Tänk bra disciplinen samt RP-endet. Gå in i Radio 11, allihopa på nytt. Alla blev utloggade. Så är det fritt fram och rulla ut. Ja, samma spel, Radio 11, tänk på radiodisciplinen, RP-endet. Jajamän. Bilraklet 32-42-40, åk in i tjänst, gjorde City. Vad sa du för någonting? Som målad bussen i trippen, de andra där. Tänk på radiodisciplinen, RP-endet. Jajamän. 31-15-05 rullar ut på patrull i City. I en blå, målad Volkswagen. K-bil. Klart slut. Vill du rulla ut? 10 åker upp på patrull, klart slut. Vill du att jag ska kalla ut eller ska du kalla ut? Ja, men du kan kalla ut. Jajamän. 34, 91, 10 kommer rulla ut i en målad Venit CC då. Nej, vi åker tank. Hallå, hallå! Jag går ut till tanken, jag kan göra det. Jaja. Hallå, hej! Bra ny disciplin. Då rullar 31-93-00 ut som ytterfäll och det sitter samtidigt till radfilmdisen. Slutgång. Vi från 31-93-80, vi har 10 av 10 klart.
Är det bara jag eller rullade inte safe ut med en alltså befälsbil? Jo, safe och Fabian rullade med befälsbil, ja. Ja, varför var det någon som kallade ut i radion precis att de gick ut till Myby då? Ja, det är Fabbe. Jaha, okej. Okay. Ah, ja. Det är dubbelbemannat, Fabbe och safe. Ah, ja, okej. Okay. Jag tänkte väl. Ja. Ah. Ja, då så. Jaja. Nej, men hej. Rulla lugnt. Vart tänker du att vi ska rulla? Ja, ingen aning. Det sitter och samtliga enheter från 3-0. Då ska vi ha fått inringa från ett vittne att han ska ha hört skrik från en granne vid postkod 1651 vid ett lägenhetshus. Rådmansgatan, postkod 1651, upprepa postkod 1651. Har vi den tillgängliga enhet som kan rulla där? Kom. 32 22 10 kan åka åt Jäklars slut. 31 15 05 och prio 1 på det till 16 51. Kom. 42 40 kan man säga prio 2 mot platsen om yttre befäl godkänner det. Kom. 31 93 80 rullar på det där. Jag tror att det räcker. Ja, från 31-93-00 då kommer vi göra så att vi rullar till platsen och en extra enhet. Vi behöver inte ha hela kåren till platsen där, kan? 42-40 kan ta det. Vilket prio vill du ha med till platsen i Fungsta? Ja, från 31-93-00 du kan rulla prio 3 till platsen i läget där, kan? Du uppfattar från 42-40 där, stopp upp. 31-15-05 är redan på väg till 16-51. Vi är alldeles strax framme då. Ja. Alltså, är han dum i huvudet? Det är taget från 31-93-00. Ni ska... Jo, jag tror det. Då är det IB som bestämmer vilka enheter som rullar till alarmet. Du uppfattat... Du uppfattat det är klart slut. Aha, ja. till YB, kom. 31 93 00 YB-listan på det, kom.
Har vi någon enhet som rullar i en målad V70 frågas? 31-93-00. Det är positivt. Välkommen. Med mottaget. För kännedom så står det en av dessa fordon vid 1410-1408 Uppsalagatan. Det är tåget från 31-93-00 i Bira. Klarslut. Den står ju mitt i vägen. Jo, det är ju lite dumt. Ja. Jag flyttar på den alltså. Jaha, okej. Okay. 42.40, beräknade ankomsttid, ungefär cirka minuter. Kom. Ja, från 31.93.00. Yttre pöl, vi är på plats i nuläget. Vi kommer röra oss in i byggnaden där. Det uppfattar från 42.40 där. Jag ska kolla runt och kika. Jag är nu på plats, jag verkar inte se någonting. Kom. Ett taget från yttre befäl. Ta hissen upp till första våningen där. Det är uppfattat från 4240 där. Sluta. Från UB till 3-0, där kom.
Vårt kollegi underläge där kom. Från 31-15-05 där kom. Vad sa de? Det var någon kollega som var i underläge. Någon kollega i underläge i kanal 11 här kom. Läste 93-80, det är negativt från vår sida, det är klart slut. Det är uppfattat, det är klart slut. Mål 644 blir skjutna vid 16.00, eller vill säga 31.15.05 blir skjutna vid 16.04 där kom. 32.22.10 åker dit på en gång kanske. 34.91.10 ansluter. Nu är det redo. Postkoden där tack. Yes. 16.04 där kom. Flytta på er! 31-15-05 söker efter personerna som sköt oss. Vi har inte hittat på någon kopp. Ska vi vara här i närheten va? Jo. 91-10 på plats. Söker av området. Yes, det är uppfattat. Klart slut, men ja. Befäl, skulle jag kunna få lite radiodisciplin där radion kom? Vet du befäl, en liten uppdatering. Är radiodisciplin att det här kom? Vi kommer söka runt området här vid 22.09 och 04.31.15.05. Vi gör det. Och Andréen är redan bakom oss där kom. 34.90.10.30 kom. Jag ser 3-0 bara. Vet du befäl, vi går in där, kom. Tjena. Vet ni vad det var som hände, eller? Okej, okay, ja. Ja, då jag ska försöka få kontakt med 3-0, men... Stäng ni av hela ljusen, är snäll. Gott avlossas i lägenheterna. En kollega nere. 31-93-80, vill ni ha extra enheter? Polis i nödläge. Klart. Det är ju att vi ansluter. 31-93-80 rullar på det där anfallslarmet där. 31-15-05, behöver ni fler enheter till utgång? Polis i nödläge. 34-91-10 rullar på det. Polis i nödläge. Det är 1505, vilken postkod var det var på det här kom?
kallar du det? Rådmansgatan från yttre befäl, närmsta postkod 1651. Jag repeterar, Rådmansgatan 1651, okay. Lyxlägenheten med Dacon. 34-90-10 på. Det är uppfattat 31-15-05 är på väg dit, prio 1. Det var slut. Kom nu. Stadslägenhet. 07-18, ytterbefall nere, kom. Skottlossning i lägenheten, skottlossning i lägenheten. Polis i nödläge. Det är 15.05 på plats. Vi kommer ge assistans så snabbt vi kan. Ska vi gå in i lägenheten eller ska vi vänta utanför? Jag tror vi avvaktar lite och kollar hur läget ser ut. Ja. Ja. 31-15-05 väntar utanför och vaktar här utanför lägenheten där kom. Negativt, kom in. Ja, du fattar att vi går in. En kollega skadad. Ligg ner! Släpp vapnet! Förtur, gärningsman skadad samt även tre kollegor. 3-0, rulla hit en ambulans. 4, ja. Ja. Jag går, du och jag går ut och hämtar. Vi tre går ut och hämtar väskor. Vi har hittat en till man i badrummet. Fan, man han har kom, vi går ut och hämtar skador en väska på huvudet. Hämta sjukvård av väskan. Från 10844, vi skulle behöva ett antal kollegor, eller ett antal kollegor som kör in kollegor till sjukhus där, kom. Hörrni, alla måste in och hämta varsin kollega, det är jättemånga döda. Ja. 242-40, är allting insökt där, Rakan? Negativt, vi håller på att stacka igenom just nu, där det kom. 42-40, det ser vi har clearat, kom. Kommer rulla in man här. Ja. 42-40, mannen har vaknat, tror vi. Han pratar lite. Kom. 07:30 kommer åka in, eller 91:10 kommer åka in med kollega till sjukhus. Skulle jag 05:25 skulle kunna få en till enhet uppe vid lägenheten då en yttre befälig skada där kom. Ta en kollega till sjukhuset där, det är klart. Thank you.
God morgon. Kväll med. Vad blir det för scenario nu då? Grön. Yes. Nu kommer ni få rulla valfri. Vad sa du? Kan du säga det igen? Jag hör inte. Var det det jag passade med den här först? Nej, tyst då. Ni kommer få rulla... Nej, snälla. Lyssna på vad jag säger. Ni kommer få rulla valfritt. Max 2-2. Vi kommer köra två... Jag tänker... Nej, vi kör en buss. En buss. Jag vill att yttre befäl tar den bussen. Fabian kommer vara yttre befäl. Du kommer rulla med valfritt helst. Vi har ingen studerande med oss idag, va? Nej, jag tror inte det. Då tar du med dig två... valfria som vill åka med dig. Sen får ni rulla lite som ni vill. Vad kör jag på? Tänk på radiodisciplinen här på Jannes. Ja, är det vi? Var det jag patrullerar med tidigare idag? Vi rullar, du kör ju. Var det du som patrullerar med tidigare eller? Ja, säger du. Fabbe, och vi kör vi tillsammans eller? Ja, du kan bra. Inte säg köra. Säg fart är du. Lite. Till MP-pad. Så igår. Säg fart är du. Vi kan rulla vid. Vem ska köra bil? Säg fär eller? 32-22, 10 rullar i Täby, klockan. Vart har vi safe då? Är han här eller? Han rullar. Hallå, safe. Jag vet inte vem jag ska åka med. Jaha, nu så. Ja, hej safe. Ska du och jag rulla eller? Jo! Vad var det han sa? Ska du och jag rulla eller? Ska du rulla med oss? Ja men vem är yttre befäl? Vi. Jag. All right. Ska du och jag rulla safe eller? Kör på. Lycka till. Fan är man här? Det alla. Alla. Vill du åka med oss? Jävla smart hund. Ja. Ska du ta ut eller ska jag ta ut? Ja. Ska vi inte rulla, Victor? Du rullar 31-15-00 ut som ytterföl. Ordet är Täbysantes, så rullar 1000 slut. Vad sa du? Då tar jag ut en bil. Så. Vad skulle vi använda? Ja, vad skulle vi använda för rakel nu? Var det bara det som står på bilen, eller? 34-91-10. Ja, jag antar att det är det, eller? Då kommer 31-14-10 rulla ut i... Ja, tjänstorder Täby som hunden. Får man rulla civilt? Det är det som är frågan. Ja, du kan rulla så det, tycker jag. Ja, men vad ska jag för rakel då? Samma som förut, eller som då bilen. Då kommer 32, 22, 10 rulla. Hoppa in bara, säg. Vi står i vägen här, säg. Står jag i vägen? Ja. Ja, vem var det som hoppade in med mig då? Martin. Ja, men vi, ja. Ska vi rulla tre, eller? Ja, man får ju två på personbil, skåpbil. Ja, okej. Okay. Mm. Ja, hur gör vi då? Vem vill rulla själv? Jag rullar XC60, det är väl bra. Okej, okay, amen. Kommer 34-90-10 rulla i Täby i en målad V90cc. Kom. Jag fattar att det är klart slut. Ska vi sätta på någon musik eller? Jo, men det kan vi ta och göra. Ja.
Där. Rullar i Täby, en målad V70 båge där, kom. Fan är det? Jävla skitradion alltså. Ja. Oh. Order Täby och samtliga enheter från 3-0. Då ska vi få ett inringare av ett vittne som ska ha sett en man mörda en kvinna vid postkod 1731 vid ett hus där kom. Från 31-41-10 vill du ha hunden ett där kom. Ja, från 31-15-00 ytterföl. Då kommer vi rulla till stationen, byta om till FRI och våran små platsen. Vill även ha flertal enheter som rör sig mot platsen. Och väntar utanför och inte rör sig in i byggnaden i nuläget, Akon. 32-22-10 rullar till platsen där, Akon. 31-92-30 rullar på det senaste larmet om en tjej där, kom. Tänk även på radiodisciplinen. 22-10, postkoden upprepar, tack. 30 postkoden kommer vara 17-31, säger samtliga. 17-31, Akon. 32-22-10 rullar till platsen där kom också. 31-41-10 kommer rulla till. 34-91-10 ansluter sig. 32-22-10 ansluter sig också. Ja, men... Aj! Jävla skjutjävel. 13-53 kommer rulla ut i tjänst med en omålad XSX det där året. Täver något pågående där kom. Det var postkåren till larmet där kom. Från 109.53, 17.30. Tack, tack. Alltså, låt slut. Jag ser ju ingenting. Ah. Jag har 45 på plats där kom. Ah, det är helt sjukt alltså. Jag har 10 också på plats där, för slut. 0425 ser en man på taket med en machete där kom. Ja, 15.00 yttre befäl. Backa undan samtliga enheter YGV. FRI är på väg. Invänta ordrar tills yttre befäl är på väg samt på plats där kom. Det är man som springer ut från huset med machete och gör det rösta gång. Ja, 15.00 som sagt sist. Spärra av området, invänta och kommunicera inte med någon där. Kom. Vänta 0 yttre befäl till S3, kom. S3, lyssna på dig där. S3, beräknad ankomsttid på redan, kom. Från S3, ja. En minut, tack. Ett 09.53, civilenheten på plats, tack. Vänta 0 och jag drar ett skott i benet. Hallå? Ja. Vänta 0 och spring inte efter. Invänta FRI innan vi börjar så. Vänta 0 och håll eld. Så. 15.00 yttre befäl. Håll eld. Så.
tycker inte om det här jävla garaget. 800 mannen har... Ja, den är som lite jobbig. Vad sa du? Jo, den är som lite jobbig garaget. Ja. Nej, det där var äckliga syriner. Nej, just det, vi fick bara H&S. Tror ni att någon i 53 är någon som håller baksidan där? Kom. Vi behöver ambulans och flera enheter. En kollega nere vid 1731 där. Och låsning här. Från S3 misstänkt nere. Fem bakom huset. Ja, 15-0 till S3. Ska vi påbörja sorgning? Från S3 positivt. Ja, yttre befäl. Jag vill ha några på baksidan och några på framsidan. Spring inte upp som en klump. X3 kastar ett flashbang. A525 uppe på taket i övre våningen. Det kom. Ytterbefäl, sök igenom. Ytterbefäl, sök igenom första våningen innan ni går upp. Från S3, gärningsmannen, vapensäker. Det där var episkt. Alltså, det gick bra. Det enda jag säger är radiodisciplin. Ja, alla kan... alla här är verkligen. Kul ändå. Jo. Ja. Men vi gör så här. Alla kan rulla ut igen. Valfritt, jag vill bara ha en person här. Du vet vem det är. Den som ska vara kvar. Alla kan rulla ut. Du kan samtliga inte rulla ut ordet för fallet du nu. 2-2 eller 3-3. Max en buss, alltså 3-3 i en buss. Safe. Vi kommer ta Anders som kommer vara yttre befäl. Du vill göra det? Fabian. Safe. Safe är du döv. Safe. Hallå, safe. Lite kvar, 22-10, åker ut i en målad Volvo i Vallentuna, klart slut. Är det okej om jag rullar med tejf, eller? Jo. Vad sa du? Jo, men det går bra. Nej, men. Det kommer betyda att okay. Du rullar själv i sådana fall, alltså. Från 3141 10 rullar ut i tjänst och det var Vallentuna hunden heter kom. En plats ledig, vem vill åka med? Ja, men då kan väl du rulla med dem eller? Aspirant. Jo. Perfekt. Hopp in i bussen bara. Vem vill åka med? Ja, ni får med en aspirant. Aspen hoppa in. Bara försiktigt med han bara. Bra, perfekt. Tack så mycket. Ja, men jag bara säger grej. Då kör vi. Ja. Hemskt gärna. Påminn bara alla om radiodisciplin. Den är hemsk. Alltså när man inte gör det. Såklart. Rulla igen killar. Lycka till. Ha det gött. Yes. Tack detsamma. 31-15-00. Ytterbefäl kommer åka i tjänst. I order Vallentuna som målad buss ytterbefäl. Samt jag kommer påminna er om att hålla radiodisciplin. Tänk, tryck, tala. Slut, kom. Det är konstigt att prata i radion när man har tuggummi i munnen. Ja. Det känns som att man pratar som en galning, typ. Jag vet inte. Ja, det känns som att man slubrar lite mer så. Ja. Känner du på 22-3 rullar ut tjänster i Vallentuna. Ja, inte befärligt. Ja. 10, då har vi fått in en person som säger att det är någon som springer efter dem med vapen, där kom.
Okej, ska vi åka på det? 32-22-10 skulle kunna ta det där, tack. Kom. Skynda, jag är på plats. Jag vet inte om de är... Ja, 15.00, jag är på plats. Inga exempel behövs i nuläget. Klar, slut. Ja? Ett av 953 kommer att rulla ut i tjänst med en omålad V90 där. Order Vallentuna där, kom. Då rullar 1494 ut som civilenhet, order Vallentuna, till årslut. Vill du följa med in till station? Kommer du? 53 till personer som är Circle K 1811 där. Vad är det som pågår där, kom? Ja, yttre befäl 1500. Tydligen så är det man som säger att han har blivit kidnappad och nästan blivit skjuten. Hotad flertals gånger. Kan jag få en... Cykeln är på plats. Det är polisen. Det är civilpolis. Vill du följa med till stationen och prata med oss och vara säker? Det är polis. Vill du? Du? Vad heter du? Nej. Ja, mina kollegor kan hoppa in så tar jag... Ja, precis. Nu kör vi då till... Du, vad heter du? Va? Vad heter du? Det var vår DF. Anders. Heter du Anders? Ja. Vad bra, jag heter också Anders. Ja. Nej. Du är min sån här skinwalker, dubbelgångare. Nej då. Det är min sån är du... Nej, döda mig. Nej, vi kanske... Våra föräldrar kanske gav oss samma namn. Visst är det coolt? Ja. Nej, skinwalker, vi... Det är de i bilen längst fram. Det är de i den svarta trucken. Jag måste gömma mig. Ja, den framför oss. Två framför oss. Nej, de kör. Ja. Det är de. Skicka några poliser efter dem. Det är de.
Jag lovar, det är dom! Det är dom! Okay. Ja, 15-0-0 du ser hur de kör, du ser hur de kör! Bakom mig. De kommer efter oss, de kommer efter oss! Så är personen med svarta trycken. Efter dem, de kör efter dem! Nej, jag gör det! Nej, jag gör det! Men jag blir ut, jag kliver ut dem. 2-10, vi åker till han. Okej, kolla läget, jag kom. Från 14-19... Vad händer? Kör, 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 till ytterbefället, kom. Aj, plocka upp ut, kör, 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 kör. Ytterbefället, så det kom. 32-22-10, är det den här svarta trycken som var framför er där, kom? Ja, 15-0-0 ytterbefäl, det är den svarta gigantiska trycken där, kom. 05-25, vi kollar upp det där, faktiskt. Ja. 32-22-10 till ytterbefäl, kom. Ytterbefäl lyssnar, kom. Jag springer inte ut på polisstationen. Det var den svarta trycken var några som inte var till min lyssnare, kom. Du uppfattar från ytterbefäl där. Du kan ta det till säkert ställe på stationen, kom. Rör mig inte. Lys, kom meter, håll en meter. Okej, okay, ja. Hur går det med poliser. Corona, kolla hur många poliser där. Kolla hur många poliser där. Corona-avstånd. Corona-avstånd. Ja. Men du är säker nu. Kolla hur många poliser vi har här. Vi kommer skydda dig, okej? Du är väldigt säker. Ingen kommer kunna ta dig. Lås dörren. Det kan vi inte göra. Det är folk som vill komma in, kanske anmäla någon. Jag måste gömma mig. Jag måste gömma mig. Kom. Nej. Går du ut? Mindre säker här ute. Jävla. De klarar det där. Jag är allergisk. Men ta och sätt dig i soffan och bara ta det lugnt. Ja. Kan du kolla upp den här mannen bakom mig? Tydligen som blivit kidnappad i flera dagar, hotad, torterad, slagen. Slagen och grej? Ja. Jaha, jag kollar göra det. Han är traumatiserad. Du, vi har sjukvården här. Han är jättesnäll. Ambulansen. Han kommer ta hand om dig. Ja. Jag har godis. Okej. Ja, fick jag. Jag har fått diabetes, men skitsamma. Jag låter han ta hand om honom just nu. Jag ställer att inte den här nummer kommer hit. Ja. Nu ser jag det. Följ fingret. Det går det. Nej, jag kan inte följa. Följer. Nej, har du nattspärr? Oj. Nej. Oj. Är allt okej eller? Kolla min natt. Nej, visklig. Okej. Hur går det för han då? Sjukvården pratar med honom. Han, det grabben gör mig lite paranoid. Okej. Okay. Glitchar. Nej. Tror det är... Jag glitchar här nu, vänta. Jag kan inte ta mig. Men vad fan? Jag har glitchat där. Hör ni mig? Jajamän. Ja, vi hör dig. Ja, absolut. Fast. Kan du behöva bära mig? Ja, jag tror någon har råkat frysa. Jag vet inte. Eller? Nej, man skulle se om han blev frysen. Ja, det är sant. Ni måste han relogga nu, eller? Nej, Netplay. Nej, jag måste ta bort mitt grafikmod. Okej, en krascha och han... Hans nätverk overflower, står det i TX. Om man inte ringer i Discord nu, så är det GG. Game over. Och någon mer krascha.
Någon mer krascha. Ska kolla till EXE. Nej, nu gör jag krascha då. Ja, så det, han är på väg in nu. Han kanske hade så bra nätverk så han kraschade. Nu ska jag läsa pannan. Men hur mycket skriver du egentligen? För mycket. Här tar han bläckpenna. Kolla här, här har vi en som skriver. Han måste ju skriva någon jäkla uppsats. Kolla hur den här Gingen skriver alltså. Du? Nej, den andra. Ja, han baggar ju sönder skrivbordet. Han är ju inte ginger. Jo, du, han är mer än vad jag är. Nej. Jo, nej, alltså. Hur har du inte alltså, typ kolla 5 här. Graders rikskador? Gubbis. Han är ju svart på. Nej. Alltså, du är alltså, får vi glajerna. Alltså, och sen opererar ögonen. Jag ser utan glajerna, jag säger att fan vad du är mycket mer ginger än vad han är. Han är ju inte ens ginger. Ja, jo, han är jätte... Nej, det är bara vad du inbillar. Jag tror det är du som ska ta av dig grejen och operera honom. Nej. Hej, Noel. Jag ska fråga som allas åsikter. Ja. Anders båtmössan. Masken. Nej, jag har mask. Ja, babyface. Och vad är det för speciellt med ditt ansikte? Hör ni mig nu? Hör ni mig? Jajamän. Ja, jajamän. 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 Jag hör dig. Ja. Nej, hejdå. Ja, okej. Okay. Ja, alltså. Jag bara... Nej, okej. Ja, vad har de gjort med din arm egentligen? Ja, vad händer baken. Anders? Har du svimmat? Jävlar! Det ser ju fan ut som att... Andra, vi kollar lite utanför så inte det kommer in någon. Det är bra att göra. Inte någon... Som har skadat honom kommer tillbaka in. Grabbar. Varför går du? Nej. Vad hände? Jag tror han är väldigt... Alltså... Jag tror han... Fuck, jag kommer inte på ordet. Jo, han har gått in i chock, tror jag. Oj. Det där såret på hans ben, det är ju fan... inte klokt. Jag tror ni måste hitta ja. Ganska fort innan han blör. Okej. Okay. Ja, från 1494 sjukvården säger att mannen kommer förblöda inom kort. Så vi måste få tag på honom så att sjukvården kan vårda honom. Ja, jag måste hit med mina grejer. Fan, är det något jag missat eller? Fan, vad har hänt? Vad är det? Vad är det som har hänt? Kom det nyss hit eller? Ja. Nej, alltså det är en kille som tror jag som typ jagar eller någonting. Jaha. Ja. Du är bara som tackar. Det är ju... Vård snart. Hallå, du kollega.
Hallå kollega. Kan du skulle komma här? Vi ser vad som händer i scenariot. Ja, vad ska vi göra? Hans ben kom. Vänta 00, polismyndigheten yttre befäl till sjukvården H1. Sjukvård H1, lyssna. Och 9.53 till UB, vad pågår frågas? Ja, yttre befäl 31.15.00 till så var det en man som kom till oss och bad om hjälp. Han hade tydligen blivit kidnappad, slagen, misshandlad, hotad och så vidare. Där kom. Mottaget, är det något ni behöver stöttning på frågas?
Negativ från yttre befäl. Sjukvården har tagit hand. Tagit över och kommer ta hand om vad med det kan. Från H1, ambulans H1 till polis. Kan ni möta oss vid Karolinska? Mannen är väldigt... ja, han håller på att försöka bli sig ut ur helikoptern där. Ja, från yttre befäl kan jag tänka mig att vi rullar två enheter, prio 1 med seriner mot platsen samt jag kommer åka så fort jag är klar med mitt ärende där, kom. Från 31, 40, 10 kan rulla prio 1 mot Karolinska, där, kom. Från 53 ansluter. Där 1-0-0 yttre befäl ansluter. Ambulans H1, vi har landat där, kom. Jag uppfattar från 31-15-00 ytterbefäl, polismyndigheten. Enhet är på väg, släck om. Ja, från 1494, mannen attackerar sjukvården. Mannen taser nu läget. Skulle bara flertal enheter till Karolinska där. 1500 är på väg till Karolinska. Snart där. Klart slut. 0525 är på Karolinska just nu. Var befinner ni dig, kom? 953 på väg. Passerar fängelset i detta nu. Mål 525, vart befinner ni i Karolinska det kom? Vi är 53 på plats. Var på Karolinska befinner er, frågas. Ja, från 1494, vi befinner oss inne i en operationssal. Mannen är OC-sprayad och attackerar oss väldigt mycket där. Mottagits, vilken avdelning frågas?
förtur, skottlossning Karolinska sjukhuset. En man nere samt en sjukvårdare. Vi skulle behöva extra enheter här. 31, 40, 10 snart på plats. Ja, 15.00 är gärningsmannen nere i frågan. Positivt, han tog en kirurgkniv. 07.18, vilket Karolinska sjukhus är där kom? Där då. Vi har en studerande också. Ska vi göra så här då? Jag tänker vi gör så här. Vilka tycker vi ska strunta och avsluta scenarion och liksom vi kör hela vägen upp till Täby, kan det bli ett larm och Vallentuna. Ni åker så långt det behövs. Och sen fortsätter vi köra på utan att avsluta. Alltså, det är så att det är ganska orealistiskt när man ska påbörja sjukvård. Oj, där står det längst upp på skärmen att jag ska TP någon man eller någonstans. Ja. Det blir konstigt liksom. Det blir mycket kul om man liksom avslutar det man gjorde. Men ska vi göra så som jag sa då? Ja. Ja. Gör det. Ja. Okay. Precis. Ja, men då rullar vi ut här nu då så får vi se vart ni får larm. Det kan bli hela vägen upp på mappen om det skulle vara så. Okay. Så det kan bli en bit rulla. Karre, du kör sjukvårdare va? Ni rullar valfritt. Vi kör ID-125. Vill du pröva vårt rubbefäl? Ja, absolut. Yes, nu kör vi så. Jag kommer rulla med safe så jag kan få lite tips om det så. Gör så. Ja, för då kan han köra så får ni IB-bil med. Precis. Fabian! Tjena då! Ni rullar valfritt. Får jag rulla? Okej, okay. Alex, kom nu. Polis! Nej. Vi kommer köra en buss som tar tre, eller vad säger jag, en buss som tar, åker tre, sen kör vi max 2-2 på resten. Vem tar bussen då? Är det YB eller? Leo! Vem tar bussen? Ja, från YB, vem är det som tar bussen frågas? Yttre befäl, kom. Jag har mottagit. Jajamän. 32-22-10 och ut i en målad Volvo. Klart slut. Hur är det? 06-44 rullar ut i så. Tjänst i Order City. Än så länge där kom. 31-15-00 rullar ut som yttre befäl Order City. Kan. Sorry.
Ja, någon med 41 kommer åka i tjänst i Order City som civil ligger vid dubbelbemannad. Samt kommer stå på stämma som S11 där först. Kommer från 3-0 till samtliga Order City. Då ska vi fått inringningar från personal vid Tele2 Arena stora köpcentrumet postkod 1104 1105 att det ska vara pågående inbrott på Gotsen. 32 22 10 på en gång. 644 kan också ansluta sig där kom. Det är mottaget, jag vill inte ha någon fler enhet än det. S11 till yttre befäl, kom. YB lyssnar. Vill du ha FRI på plats från SLB? Det är negativt då vi inte hade någon vapen inblandat, men ni kan stå på standby. Jag uppfattar från SLB där det är klart. Vi har en liten kille här på arenan. Kan vi rulla in igen också? Jajamensan, det var allting som jag hade tänkt att visa för idag för dess laknade. Men tycker du om den här videon som du satt och såg på? Ja, då kan du trycka upp en tumme upp och tycker inte om den här videon? Ja,
Då klickar du ner en tumme. Och vill du leta upp mig på Instagram? Ja, då följer du mig på Instagram. Men nu gott folk, så tänkte jag ta och tacka för mig. Och sen så ses vi och sen på återseende. Så boom, yeah!